Yelp, yelp, yelp. Yelp, ey. Oj, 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 vad är det här för någonting? No, no, no. Det här är så kusligt allihop. Allihopa skyndar och hjälp mig. Vad är det här för någonting? Det brinner. Vad är det här för någonting? En helikopter, en gammal helikopter. Åh, nej, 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 nej. Vad har hänt för någonting? Vi måste hitta UFO:n. Var är UFO:et någonstans? Skynda er, skriv ner i kommentaren. Du är nära dörren. Vad betyder det? Du är nära dörren. Åh, nej, en lapp till, en lapp till. Vad står det på lappen? Åh, nej, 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 nej. Leave me alone. Lämna mig ensam. Åh, nej, nej. Den pratar om någon. Var kan Tome vara någonstans? Vi måste gömma oss. För Tome. Han är mördaren. Vi vill inte träffa Tome i natt. Det här är kusligt. Oj, kolla i skogen. Det är så mörkt här. Det är så mörkt här. Oj, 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 oj. Hur ska vi klara det här? Jag måste klättra upp och titta på utsikten. Jag ser någonting där. Ser ni? Vad är det för någonting? Kommentera nedan. Vad är det för någonting? Det lyser där. Det här är inte roligt det här. Det här är det kusaste. Nej, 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 det är Tome. Nej, hjälp, hjälp. Hjälp mig allihopa. Kommentera, hjälp mig. Jag måste upp i trädet. Tome, oj, oj, oj. Tome kan inte klättra så högt tror jag. Jag måste springa. Fort, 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 fort. Oj, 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 oj. Jag måste titta efter UFO. Jag måste hitta UFO. Jag måste skynda mig dit. Jag måste verkligen skynda mig. För om det här tar för länge, det är inte bra. Nej, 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 nej. Oj, oj, oj. Det blir mörkare och mörkare. Vi måste vara försiktiga. Oj, Tome här igen. Nej, nej, nej. Vad gör du? Vad gör du? Jag måste fly. Hur ska jag komma bort från honom? Oj, en lapp till. Vad står det på lappen? Nej, jag måste klättra upp först. Oj, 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 oj. Det står, leave me alone. Ja, Tome, jag ska lämna dig ensam. Vi måste dra nu. Oj, där. Du är nära dörren. Men vilken dörr? Hur ska jag hitta dörren? Hjälp mig allihopa. Nej, nej, han kommer närmare, han kommer närmare. Jag måste springa, måste springa. Oj, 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 oj. Hur ska jag? Han kommer ta mig. Han kommer ta mig. Nej, nej. Oj, oj, oj. Kolla där. Vilken utsikt. Kul att han inte kan klättra i träd. Det hjälper mig, då kan jag ta en paus här. Och nu kör vi. Och kolla huset. Åh, vilket kusligt hus. Vilket kusligt hus. Åh, en lapp till. Jag måste läsa snabbt som bara den. Always watches, no eyes. Va? Det är någon som alltid tittar på mig utan ögon. Vad är det för någonting? Det här är konstigt. Oj, vad mörkt det är. Och jag hör massa konstigt. Vad är det där? Gravstenar. Va? Vem ligger begravd där? Oj, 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 jag vill inte ligga begravd. Det är bäst att jag drar fort som tusan. Jag måste. Fort, jag ser. Nej, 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 Tome kommer igen. Spring för livet. Spring. Oj, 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 oj. Det är tur att jag säker upp i trädtopparna. Nu måste jag springa fort här alltså. Nu måste jag springa. Hjälp mig allihopa, kommentera. Var ska jag gå? Var är UFO:et någonstans? Hjälp mig allihopa, kommentera nu. Oj, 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 oj. Det brinner där. Såg ni elden? Såg ni elden? Wow! Wow! Kolla vad det brinner. Det är helikoptern igen. Det här har ju varit förut. Det här var konstigt. Hur ska jag kunna hitta det här? Jag förstår inte. Va? Shh! Måste vara tysta. Det där är en bil. Här har jag inte alls varit. Shh! Vi måste vara tysta. Så inte han hör oss. Oj. Ser ni där borta? Vad kan det vara? Jag ser en lapp till tror jag. Vi måste hitta fler lappar. Kolla, kolla, vad står det här? Hjälp mig! Vem har lagt den lappen där? Hjälp mig! Ja, jag ska hjälpa. Jag måste hitta UFO:et. Var kan det vara någonstans? Jag tror det är hitåt. Och en kod! 1, 5, 3, 4. Kom ihåg koden allihopa. 1, 5, 3, 4. Vi måste ha koden för att kunna ta oss in i UFO:et. Det här är spännande. Vad tog han vägen, Tome? Jag tror vi har tappat honom. Det här blir perfekt. Oj, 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 så spännande. Jag gillar inte mörkret. Det är så kusligt här i skogen. Hör ni vinden? Det blåser i trädtopparna, hör ni? Det är så kusligt det här. Oj, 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 oj. Fort, jag måste gömma mellan buskarna här. Jag springer mellan buskarna. Oj, nej, det kommer Tome igen. Jag måste gömma. Han såg mig. Han såg mig. Det här är inte bra. Det här är inte bra, det här inte. Vad ska jag göra nu? Jag tror... Oj, nej, nej. Här har vi varit förut. Jag ser gravstenarna. Varför kan jag inte hitta UFO:et någonstans? Vad är det här för någonting? Jag måste hitta någon förklädnad så jag kan gömma mig.
så inte han kan se mig. För nu känner han igen mig, jag måste byta kläder. Nej, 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 han kommer! Hjälp mig! Hjälp mig, han får mig! Hjälp mig! Nej, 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 nej! Oj, jag måste springa fortare, fortare. Jag tror jag tappade honom. Jag tror jag tappade honom. Fort, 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 fort. Nej, han är bakom mig. Fort mellan träna. Vänster. Jag ska hoppa till vänster här, höger. Nu ska vi se. Fort, jag tror jag klarar det. Fort, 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 fort. Var är UFO-et någonstans? Jag vill verkligen klä ut mig som en förklädnad. Kanske det är Mario. Det skulle vara coolt. Vi måste göra det. Fort. Jag tror jag tappat honom. Ja. Det är bättre. Nu måste vara tysta igen. Tysta allihopa. Tysta nu. Så inte han hör oss. Jag ska springa så tyst som jag kan så inte han hör mina fotsteg. Och kolla en gammal skolbuss. Va? En gammal skolbuss. Oj vad kusligt. Kolla rosten. Oj oj oj. Ingenting där. Jag har koden. Nej! Är det någon som kommer ihåg koden? Skriv koden nu. Där nere. Ifall jag har glömt den. Jag behöver hjälp att komma ihåg koden. Vad står det? Hjälp mig. Här har vi varit förut. Där. 1534. Var det det? Var koden 1534? Kommentera nedan. 1534. Åh nej, jag sprang i blod. Vad var det där för någonting? Vem har gjort illa sig där? Såg ni all blod allihopa? Det här är kusligt. Hur ska vi klara av det här? Oj, jag tror jag snart ser UFO-t här. Vi ska se. Jag tror vi är nära nu. Rätt nära. Och jag ser någonting där. Och du är nära dörren igen. Bra, då är vi på rätt spår. Spring åt det här hållet bara. Oj, vad mörkt det är. Ser ni alltihop? Det är massa moln där uppe. Riktigt kuslig natt det här. Leave me alone. Oj, jag tror vi börjar närma oss nu. Nu är det inte långt kvar. Nu är det inte långt kvar. Fort, fort, innan Tommy kommer. Vi måste skynda oss innan Tommy kommer. Vi måste fly med UFO-et. Jag vill först klä ut mig. Till Mario. Det blir coolt. Det vill jag göra. Vi kan göra det när vi kommer till UFO-et. Var är det någonstans? Jag ser, oj, lapp till. Vi måste läsa lappen. Vad står det, vad står det? Leave me alone. Okej, vi fortsätter åt det här hållet. Jag hör någonting. Jag hör någonting allihopa. Jag tror det är UFO. Och här är de här tunnorna igen. Vi måste fortsätta springa. Vi fortsätter springa. Jag hör något ljud här borta. Vi måste ditåt. Det här blir bra det här. Det här är jättebra. Du är nära dörren. Bra, bra, bra. Vi fortsätter åt det här hållet. Kolla först in i huset här. Det är blod på sängarna. Nej, Tommy kommer! Tommy kommer! Spring för livet! Spring, spring! Han kommer efter mig. Oj, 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 oj. Det här var inte lätt. Det här är inte det. Det här var riktigt kusligt. Oj, oj, kolla. Shh. Oj, nu tror jag vi är väldigt nära här. Nu är det bara några sekunder kvar. Så tror jag vi är framme. Vi ska se. Oj, vad är det där? Vad är det där? Oj, oj, oj. En gammal bil. Oj, nej, nej, han kommer. Han kommer. Fort, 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 fort. Han är så snabb, Tommy. Vi måste dra mellan buskarna här. Nej, hjälp, hjälp, hjälp. Han är efter mig. Fort, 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 fort. Oj, han råkade skära mig lite grann. Fort, fort, fort. Jag kan klara det. Jag kan klara det. Fort, fort, fort härifrån. Oj, oj, vilken tur att han inte kan klättra i träd. Oj, oj, oj. Nu hör jag någonting där. Jag tror vi är väldigt nära UFO-et nu. UFO-et är redo och väntar på oss. Var är det någonstans? Oj, jag såg någonting där i skogen. Vi går åt det hållet. Det här blir bra det här. Oj, oj, oj. Den här natten kommer jag aldrig att glömma. Det här är den kusligaste skogen jag någonsin har varit i. Oj, jag ser det ju UFO-et. Nu ska jag snabbt klä ut mig. Okej, jag ska byta kläder snabbt som bara den. Vi kommer att klara det allihopa. Vi kommer att klara det. Nu drar vi. Nu drar vi härifrån. Hej då allihopa, nu drar vi. Tack för hjälpen allihopa. Vi ses. Ha det bra, tack för att du räddade mig. Jättebra jobbat allihopa. Ha det bra, ha det bra. Vi ses. Hej svejs, hej svejs. Nu drar vi in i UFO-et. Nu kör vi. Ha det bra, vi ses allihopa.